Hej hej! Och välkomna till min kanal. Med mig idag har jag Kimmy Power. Hej! Som har en kanal som ni kan nå här nere i videobeskrivningen. Kim Power 1. Precis. Och vi tänkte ta ett eller två race här i Coffin Racers tror jag att det. Titta inte på mig, jag har ingen aning vad jag gör. Jag vet faktiskt inte heller. Men det är i alla fall ett spel som jag fick av utvecklarna själva. Och de sa att jag kunde visa upp det. Så att det ska vara typ som Mario Kart. Eller Kart Racer. Yep. Mm. Du har valt tanten. Ja. Yeah. Och jag är gubben med keps. Så jag bara köra. Jag tryckte in AI-spelare så vi har andra med oss. Ja, det tycker jag är bra. För det blir kanske lite tråkigt, men du bara kör om mig säkert. Ja, precis. Jag är inte bra på så här spel. Jag kör med tempo i alla fall och du kör med handkontroll. Mm. Så vi drar. Race 1. Okej. Okay, du kan välja vilket race. Ja, jag vet inte. Skit konstigt. Mm. The Village, Devil's Horseshoe. Hopp. Ja, precis. Jag är där nere. Ja, ja, nu är jag druppe. Ja. Du är sist alltså. Ja, jag är sist. Nej, jag är sist. Är du sist? Ja, jag är längst upp. Ja, ja precis. Men jag trodde att jag var sist. Det var att jag inte hade någon bakom mig. Jag har fått någon målsökande musik. Ja, det var det. Men jag är jättedålig på det här. Men hur gör man för att göra saker nu? Just det. Ja, skjuter man. Och jävlar, där ramlade jag av min... Vad var du? Jag ramlade av min permobil. Ja, men då säger jag var sist. För jag var ju bakom dig. Ja, jag förstår inte på hur man ska köra. Då. Nej, precis. Jag är så dålig på det. Jag är jättedålig. Nej, nej! Jag är jättedålig på så här Mario Kart och såna här grejer också. Men du är bra på Crash Racing. Ja, det finns ju en app Crash Racing heter typ. Ja, precis. Crash Team Racing på iOS och mobiler och så. Ja. Crash Team Racing 2 till och med va? Mm. Ja, det var fan svinbra. Fast det var jättedålig ändå för att det gick inte att spara och såna saker. Så man fick spela om och om igen varje gång man startade. Ja, precis. Det var en bugg. Det bara kraschade jag spelade det. Men jag gillar såna här kart racers. Alltså det är ganska kul tema där också med gamla pensionärer som rejser på gatorna. Det var annorlunda. Ja. Men det är jättesvårt att ta de här frågetecken-grejerna. Jag är jättedålig på att köra överlag. Oh shit, där fick jag spränggrej. Du, jag är på sjunde plats, du är på tredje. Va? Du var ju awesome på det här ju. Jag är ju inte... Jag är skitdålig, jag åker bara in i... Puff! Ja fan, ännu mer jävla olja. Nu är jag på... Andra! Okej, oj, jag bara sprängde någonting där. Ja, du kommer vinna, älskling. Tror du det? Fjol! Nej! Åh, jag är så dålig i kurvorna. I sprängde eller pensionär. Vi får se hur mycket det klickar från mitt tempo också. Ja, det gör det. Jävla racer-mekaniskt. Ja, nu har vi ju min gamla mic. Min Samsung Go mic som tar upp väldigt mycket ljud. Mm. Och det är väldigt bra när man spelar två så här och ska sitta i samma dator. Ja, det är nice. Samma som vi alltid använder när vi spelar typ Sims och sådär tillsammans. Va? Vad händer med min gubbe? Det här spelet i alla fall, jag har det på Steam och jag vet inte ifall det kommit ut än. Eller ifall det bara är en tidig version jag fick prova. Ja. Men vi får se. De sa att jag fick lägga upp det i alla fall så jag kör. Och det finns, än så länge finns det inte online-möjligheter i det. Men de ska lägga till det, säger de. Mm. Varför har jag den där för? Ja, men det är så svårt att träffa de där små frågetecknen. Ja, ibland missar han bara. Nu är jag på sjätte plats, du är på tredje, så nu jävlar kommer jag fram. Nej, ja, men olja! Men titta på det, för jag tycker det är så jäkla svårt att styra. Mm. Men, det är så... Kurvor och jag är inte bättre kompisar. Oh, jävlar, han slår med... Jag vill också slå med käpp. Och där, skift var det. Men då, nice. Göbelille. nu är jag på andra plats. Alltså, jag tror loppet är klart nu, va? Jaha. Andra plats, yay! Då kommer jag på sjätte plats. Åh, vad bra jag var! Yay! Skit också. Ja, change track får vi ta då. Och se vad det finns för banor. Häng nallen! Vår jättestora nalle hjälper till. Stöd. Ja, The Town, och det är låst. Jaha, så det är tre lopp i samma. Race 1, race 2, race 3. Det var tråkigt. The Town, The Farm, The Graveyard, The Showdown. Man vill ju... Vi tänkte att vi kunde kanske testa, för det fanns Race och sen Open World. Mm-hmm. Och jag vet inte vad det är för någonting, vi tar split screen. Där då. Då vill jag vara han igen. Ja, då är vi tanten för. Mm. För att man ska bli förvirrad. Men motorsåg! Tanten har motorsåg där. Det är klart hon har. Någon öppen värld, jag vet inte vad det här var. Open world. Nu är jag där man uppe. Kanske får köra vart man vill. Ja, och nu är jag nere igen.
Då kanske vi vill göra så här värsta äventyrsgrejset av det, att man bara får... Eller typ det... till slut kanske man får göra en egen bana och sådär. För det finns ett spel på Nintendo 64 som heter Diddy Kong Racing. Och där har de gjort ett äventyr, äventyrsläge. Så man åker runt och sen tar man olika race då, fast det är en stor öppen värld. Men det här verkar bara vara lite öppet. Det kanske, de kanske ska lägga in typ att man ska åka kring så här med varann och ja, men, skjuta ner varann och sånt bara. Jag, såg en sån cool grej här, kolla på majsfältet. Nej men åh fy! Ja, så var det såhär sädes cirkeln också. Och så flyger han omkring där uppe. Ja. Jäklar, fort gå. Ja, det var en fin detalj. Mm, massa polisbilar, vad är det? De, inte det, de tog alltså, ett får! Nej, får det! Och så släppte de det. Det är inte det snyggaste spelet jag sett. Det är ju stil med PlayStation här, tycker jag. Ja, typ PlayStation 1. Ja. Nästan. Nej, 2. Jag har väl det. Men det funkar ju till... Alltså, är det kul att spela så får det vara så här lite halvdaskigt liksom. Ja, men det är ju... Jag ska, alltså, som du sa förut, det är typ som vilket racingspel som helst. Ja. Bara att det är pensionärer och det är kul. Woho! Där uppe var det fåglar. Nej, men ja. Ska vi kolla lite andra banor? Fanns det ju... Out Accelerate vill vi inte ha. Nej, men... Jo, nu tog jag rätt. Det fanns ju Open World och sen fanns det typ... Men sluta med, bej! Escape Quit Race. Åh, flöttibullan. Hej. Jag är trött. Ja. Story har vi. Open World och Multiplayer. Vi tar och testar typ Race 2. För att se att vi kommer då. Så nu kommer jag vara längst ner igen mot. Ja, nu är du längst ner. Alltså, han ser så äcklig ut. Alltså jag fattar att de har gjort honom, försöker göra honom söt och så, men jag tycker han ser äcklig ut. De kanske har gjort dem, i och med att det var många vägar och så vi körde på nyss i det öppna läget, så kanske de har öppnat upp. Så det är en annan bana nu bara, fast det är samma värld. Nu är jag längst ner, ja. Så det är samma lilla småstad fast de har gjort dem. Ja, precis. Nu är det ju sädesfält här framför. Bort med dig! Nej, nej, nej! Nej! Du slog ner mig! Nej, gjorde jag? Jag tror det. Ja, men... Skitans. Min gubbe bara ligger och spassar. Skitans. Nej, men vad? I hela... Hål? Chokladklaken! Det kom du. Det är ont om alltså om kartracing spel tycker jag. Ja, men det är ju first person som shooter och sånt där som är inne. Ja, det är väl det. Stora actionäventyr och stora muskelgubbar som heter Marcus. Nu är han Uzi här, nu jävlar. Va, jag ser det, men du kan inte skjuta en gammal tant. Vad är det för fel på det här spelet? Wow! Vad är det Uzi? Alltså, ew! Awesome! Skjuta pensionärer, det är som att skjuta barn. Fast de pensionärer skjuter på varandra då? Jag vet inte. Men nu har jag också en, kom igen då! Nej! Oj, vad hände? Jag ingen aning vad jag gjorde. Man vill ju inte åka på de här röda tunnorna, för att jag har lärt mig tv-spel så sprängs de. Åh, jävlar, nu är det som skjuter! Det är jag som skjuter. Jag hoppades på det bästa. Vi ses i din angiala! Oh shit! Sköt jag ner dig? Nej, jag åkte in i en pipe. Va? Nej! Du åker om mig! Nej, bort med dig, gubbel lille! Hörru du! En jävla fan där alltså. Men skjut då på honom. Det är någon som har Uzi bakom mig. Men det är jag som har Uzi bakom mig. Men när jag sköt på fel knapp fan också. Jaha. Oh shit! Men träffa då. Nej! Vad ska det vara? Här träffas ingenting. Ah, jag ska studsa bort den här skott med min stav. Det är käpp, ja men... Nu är jag sist ju, min åttonde plats, så är det typ röd. Sämst i att sluta nian. Sjung ni så när vi slutar nian? Nej. Vi har slutat nian! Jag var en så fin flicka, vet du. Ja, ja, okej. Nej, men jag var faktiskt så här klädd i vitt och hade så här kastanjbrunt hår. Ja. Jättelångt hår hade jag då. Och ja. Coolt. Det var liksom bara, ja vi slutade, fick lite rosor och så här. Skönt. Ja. Jag var en liten tönt som gick hem och spelade tv-spel istället. Ja, men på din student vet jag att du gjorde. Ja, både där och... Nej, men det är någon som har ljuset bakom mig igen. Alltså nu är jag ligger så långt efter. Så nu är ettan så här i mitt röv säkert. Nej men, alltså. Jag ligger på femte plats, det går så dåligt där.
Och du är precis framför mig med andra ord. Ja. Jaha, ja det är jag. Nej, du är inte rosa längre. Rosa? Just det, tänkte jag fel. Jag vet inte. Ja, ah, nej. Plums! Take men that, you son of a bitch! Ja! Nej, ha! Ja, ah, kom igen, skjuta ut sig på mig nu! Jag vill. Oh, jag vann. Nej, jag vann inte, men jag kom femma i alla fall. Och nu har du en sköld över. Ja. Jag som precis fick en utsikt. Varför är det dödskallar där? Jag tror att vi förlorade. Det var därför. Def vann. Det var det i alla fall. Tack för att ni kollade. Hoppas ni tyckte det var kul. 10 minuters video med pensionärer som åker racing. Och ja, kolla in det på Steam ifall ni tycker att det ser intressant ut. Det var svårt med tempor. Lättare med den kanske. Ja, det tror jag med. Men det kanske inte finns än. Du sa ju det. Nej, precis. Jag vet inte. Osäker. Men i alla fall, hej då, hej då! Hej då! Glöm inte att gå in på hennes kanal. Okej. Och kika vad hon håller på med. Gärna det.